Ta en boll till. Jättebra. Du ska sitta på den mitten. Jättebra grabben. Jag kommer. Jajamän. Hej. Han har tiden for seg. Vet du det? Han har tiden foran seg. Ja, han har det. Da går det bra, vet du. Jajamän. Fel håll, vad bra så. Det var lite sned, men det var bra träff.